Då ska jag bestämma ekvationen för en rät linje genom punkten 2, 10. Jag tar och skriver ut min y-axel och jag skriver ut min x-axel. Och så tittar jag x-värdet 2, y-värdet 10, x-värdet 2 är dit och y-värdet 10. Så kommer jag upp till den där punkten. där. Och Sen ska jag bestämma ekvationen för den här räta linjen. Så då tar jag och jag försöker lägga linjalen så bra som möjligt och den här ska gå genom origo. Sådär, och nu ska vi se var någonstans vi hamnar. Där någonstans hamnar vi. Och jag ritar den åt båda hållen. Sådär. Då får jag att när jag går ett steg i x-led så går jag uppåt fem steg i y-led och det betyder att k-värdet är lika med fem och m-värdet är ju lika med noll eftersom den går genom origo. Så det här betyder att vi har ju räta linjen kx plus m. Så byter jag ut k mot en femma och m-värdet försvinner eftersom m är noll. Så jag får att y är lika med fem stycken x.